I den här filmen så kommer vi prata om division med 10, 100 eller 1000. Här handlar det om jämna 10, hundringar och 1000 lappar som vi kommer prata om. Vi ska dela 60 med 10. Och den frågan vi ställer oss, det är hur många 10, alltså 10 som det finns i 60. Om jag ritar 60 kronor här så kan jag rita det som 6 tior. Det innebär i 60 så finns det alltså 6 stycken tior. För 6 stycken tior är 60 kronor. Alltså så kommer 60 delat på 10 bli samma sak som 6. Ett exempel till här nu. Om jag har 80 och delar i 10 så tänker jag på samma sätt. Jag formulerar mig och skriver: hur många tior kan du dela 80 i? Ja, om jag har 80 här så kan jag rita dem i 10 år, så ser jag ganska snart att det blir 8 stycken 10 år i 80. Du kan dela 80 i 8 stycken 10 år. Så det innebär att 80 delat på 10 är samma sak som 8. Okej, nu går vi över till 100 lappar och säger samma sak. 60 delat på 100. Hur många hundringar finns det 600? Ja, om jag ritar 600 i 100 lappar så ser jag att det går 6 stycken 100 lappar i 600. Alltså så kommer 600 delat på 100 bli samma sak som 6. Ett exempel till. 400 delat på 100. Men hur många hundringar kan du dela 400 i? Ja, 400 delas lätt upp i 4 stycken hundringar. Och då betyder det att 400 delat på 100 är samma sak som 4.